så har det ju varit. Då är ju nästa steg i
dig. Kom också, vi ska titta på den. Så tyckte jag att det var fina skrivet.
Det är konstigt att han inte hade sin skylt.
träd. Thank you.
Det var ju där.
är ju framförallt. Thank you.
Nu är det utkommande signal vilken färdare vi kommer gå. Den är inga konstigheter. Utredningshem, de har ingen skyldighet, de har inga liksom,
Thank you.
Det är tomt här.